Jag ska gå bort till Right Choice och se om jag kan hitta någon frukost. Jag har inte ätit sen klockan 3 igår. Och det var allt jag åt också på hela dagen. Så att det var lite jobbigt igår kväll. Vi skulle äta mat men någon somnade. Så alltså jag förstår hur kändisar har det att de har svårt att gå utanför dörren för alla pratar med mig. Skulle jag stanna och prata med alla som säger hej så skulle jag aldrig komma fram. Jag har köpt lite flingor, äpplejuice. Han vill ha salt. Jag tror det här är någon typ av yoghurt. Jag köpte 2 olika smaker. Som jag kan ha med mig. Jag betalar 431 dollar, så det är ungefär 86 kronor. Det är väl helt okej. Så, igår kom Bubba och hämtade mig hos Powerboy. Typ i 7:30 kanske. Och då var planen att vi bara skulle hem till oss själva och duscha och sen vidare och käka. Typ 10:20, då hade jag gett upp, så då gick jag och la mig. Någon hade somnat på soffan. Och jag var så energilös att, ja du vet, upprörd, känslig, böla. Det var bara att gå och lägga sig. Ni vet den där Bob som skulle hämta mig klockan 12. Still asleep. Mr. Sleepy. Så jag ska ta tvätta lite kläder. Lite hård så t-shirtar och sånt. 2 timmar försenade och vi är på stranden. Jag lapar lite sol medan Bubba är ute och springer. Det är varmt idag. Riktigt varmt. Men jag jobbar på mina beräknar. Jag var så avslappnad att jag kan ligga hela kvällen och kolla på när de spelar fotboll. Solen går ner snart. Why did he put that sign over there? What? Why did he put that sign over there? Which sign? That big sign. Look at it. The big black one, it's in my way.